Vi heter Emil Jönsson Haag. Och Anna Jönsson Haag. Kommer du ihåg att jag sa Haag nu? Mm, det var faktiskt bra. Gifte oss ju för 2 år sedan, men jag glömmer alltid bort Haag. Du, det är 3 år sedan vi gifte oss. Tre år sedan vi gifte oss. Det börjar otroligt bra det här. Vi la av med professionell längdskidåkning för 3 år sedan. Mm. Men vi åker ganska mycket skidor fortfarande. Ja, men alltså vi brinner ju för att åka skidor och vi har ju gjort det hela livet. Ja, så det är svårt att liksom lägga av bara. Du växte upp och inte ville bli svettig. Nej, jag var ju på skidträningar, men det där med att bli svettig och ta i var inte riktigt min grej. Jag tyckte det var roligare att socialisera. Men sen när jag blev kring... Men sen när man skulle börja gymnasiet och insåg att man, om man ville gå skidgymnasiet så behövde man bli lite bättre. Så började jag tänka att då kanske jag måste träna, och träna blir jag svettig. Så liksom poletten föll ner lite. Typ, jag tyckte om att ta i. Ja, det gjorde du. Och du var väldigt duktig som ung. Redan. Ja, jag var väldigt duktig som barn. Ja. Sen fick jag en dipp när jag gick ner. När det inte gick så bra ett tag. Men våra, liksom, du och då började du åka bra. Ja, precis. Det var lite så här. Men vi har båda två fastnat väldigt sådär. Att vi pratar om talang. Vilka var bra tidigt, vilka var bra sen. Vi har helt svajiga karriärer. Men vi hamnade någonstans där uppe ändå. Det var väl för att vi tyckte om att åka skidor. Ja, men liksom vår väg till att bli senior när man liksom verkligen skulle bli bra. Det var väldigt olika. Och det var verkligen upp och ner. Och så möttes vi där någon gång i slutet av junioråldern när vi var 18-19 år. Och sen har ju alltså en elitkarriär, du brukar alltid säga att en elitkarriär handlar om att hantera motgång. Ja, alltså... för när man ska blicka tillbaka på sin karriär så har vi förlorat betydligt fler lopp än vad vi har vunnit lopp. Alltså ja. Det är ju så, oträningspass. Man förlorar, som elitidrottare förlorar man nästan hela tiden. Så det måste ju finnas en annan drivkraft än att liksom bara vinna. Och det har ju vi lite insett när man har lite perspektiv på det hela. Att varför la vi ner så mycket tid på det? Men för vi älskade att utmana oss, att se hur bra vi kunde bli. Man drevs ju hela tiden av de här målen. Alltså OS för både dig och mig var ju liksom det stora. Det är så otroligt häftigt att uppleva. Och OS i Vancouver var ju en speciell upplevelse för oss båda. För jag kom dit som en underdog och du kom dit som favorit. Och jag åkte hem därifrån med 2 medaljer och du åkte hem... Förkyld. Så det var liksom... Ja, vi har varit med om fantastiska karriärer. Med ja, innehållandes allt. Många mästerskap, många medaljer, många motgångar. Många, som det ska vara som en elitkarriär. Ja. Och sen vänskaper för livet på ett sätt. Vi har ju lite av en nomad i oss. Att liksom kunna alltid vara lite på iväg. Liksom på resa. Vi har alltid väskor packade i tvättstugan. Mm, det brukar du påpeka. Ta bort. Nej. Så att vi är ju alltid på något sätt på väg. Och bilen är viktig för oss. Såklart att kunna ta oss iväg. Mm. Och det känns häftigt också nu när elbilar börjar bli så pass bra. För vi har inte haft en elbil innan. Nej. Det är en vanlig bil. Den sköter det den ska göra. Den tar oss upp på fjället. Den tar oss kunna göra det vi vill. Den tar oss hem utan problem. Utan någon som helst fundering. Ja. Det bara funkar. Får man säga att det är naturligt. Ja, och sen känns det också bra i hjärtat med tanke på att vi älskar vinter. Vi älskar att vara i fjällen och vi vill behålla miljön på det sättet. Mm. I juli kommer det ju en till familjen. Och det blir, jag tänker ju bara att få forma en till människa att kanske älska att vara ute och vara på äventyr lika mycket som jag och du. Och vi har ju gjort en del äventyr de senaste åren, men det känns ju som det som vi vill ha in mer just nu, det är ju lite av de här att prova på att göra äventyr med familjen, kanske liksom resa iväg, se nya ställen, fortsätta vara lite av nomader. Mm.